Vad heter bästa laget som finns i Göteborg? Är det ÖIS eller GAIS eller laget som finns på Häckens borg? Är det Frölunda på Brudalen i glädje som i sorg? Vad heter bästa laget som finns i Göteborg? Jo, Blåvitt är ett laget, de kan spela boll. Tuggen och Lelle Bebe Johansson, IFK är bäst. Vad heter bästa laget i hela Sveriges land? Är det Halmstad eller Malmö eller är det Helsingborg? Är det Djurgården eller AIK eller kanske Trelleborg? Vad heter bästa laget i hela Sveriges land? Jo, Blåvitt är ett laget, de kan spela boll. Kuggen av Lelle Bebe Johansson, IFK är bäst. Jo, Blåvitt är laget, de kan spela boll. Kuggen av Lelle Bebe Johansson, är det Milan eller Barca, Parma eller Leeds? Är det Manchester United eller kanske Feyenoord? Vad heter bästa laget på hela våran jord? Jo, Blåvitt är laget, de kan spela boll. Tuggen av Lelle Bebe Johansson, IFK är